Tjena folket och välkommen tillbaka. Ska det vara en helt ny fantastisk dag här i mitt liv. Ni förstår inte, jag är lite så här själv i så här wow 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 wow. Det modet är jag just nu faktiskt, för att den här dagen, jag kryddar inte ens nu. Den här dagen har jag väntat på så länge. Så det är lite sjukt nu att den har kommit. Och det, alltså ni kan fråga vem som helst i min omgivning. Ni kan fråga liksom Nico, jag är mamma så här, och så kan de beskriva för er själva liksom hur länge jag pratat om detta. Att det här, alltså det här har jag velat så länge. Alltså då att köpa fälgar till min kära BMW baby. Och det här gjorde jag då alltså för ett ganska bra tag sedan nu. Så att det har gått ett tag sedan att jag bestämde mig för vilka jag skulle ha och sådär. Och färger och sådär. Men det har jag varit säker på sedan dag ett. Att jag kom på att jag ville köpa fälgar överhuvudtaget till min bil liksom. Men jag hämtar först fälgarna nu när det börjar bli höst. Mina sommarfälgar när det börjar bli höst. För att det har varit mycket nu i sommar. Jag har varit borta mycket så det har inte funnits tid. Och så har det varit också att bilen har haft körförbud. Och sådär. Så att det har bara dragits ut på tiden. Men nu äntligen ligger mina fälgar och nya däck inne hos Street Performance i Göteborg. Så jag ska åka in dit och hämta dem nu. Det är helt sjukt alltså. Ja men det ska bli fantastiskt roligt. Jag har ju haft väldigt mycket planer med min bil. Så, men fälgar, att köpa fälgar har varit den största drömmen. Och den drömmen jag har sett fram emot mest. Faktiskt. Så att idag gör vi det helt enkelt. Vi bara slänger in den nu och ja, alltså jag är helt uppe bland moln. Helt uppe bland moln ska jag säga. Alltså ursäkta mig, men vem fan slänger ut någonting från sin bil? Speciellt när man kör såna här. Ni ser ju, det är fan fullt med bilar. Kolla här nu. Jag trodde det var en snusdosa. Det känns nästan ologiskt att det var en snusdosa. Men det såg ut som att det var en snusdosa som någon slängde ut, studsade på vägen och smack in i min ruta. Skämtar du? Alltså jag vill fan bara, åh, hur jävla otur får man lov att ha hela tiden. Jävla idioter, om jag hade kunnat åka efter dem, jävla fick. Och det är perfekt, det är precis som jag tänkte. Men vet du vad det störda är? Ja. Alltså den är ju lackad överallt. Alltså förstår du, det är ju överallt. Det kommer bli sjukt svårt att på. Det här var ju så jävla coolt. Eller hur? Nej, det är skitfint. Det är grymt fint. Men kolla, ser du den här också, kanten in här? Ja. Alltså det är tvärsnyggt. Det är ju till och med, kolla, det är ju grymt. Det är bra grabbar. Jobba, jobba, jobba. Det är ju tydligen någonting med att man kan inte bara så här slänga på, utan det har ju också att göra med, det är så här, de här, vad heter de? De som liksom håller fast själva fälgen. Fan, jag vet vad det heter, men jag glömde bort ordet nu. Jag är inte så amatör som ni tror, det är ju lite med det. Och sen är det också lite så här om bromsoken passar in och så här bakom, alltså den får plats eller så här vad det var. Så att vi ska kolla på det nu hos gummigubben. Egen färg och egen jätte och däck och bredd och allting. Ja, det är 2.35 är det. Nu är det dagen efter och jag sitter här nu igen på gummigubben. För att jag kom lite sent igår. Jag kom hit liksom 5 minuter innan de stängde och bara hej, jag har nya fälgar här. Kan ni byta? Det var lite sent då så jag fick komma tillbaka här nu idag istället. Så att jag sitter här nu och väntar, för att det är precis just nu det händer liksom. De håller på att byta nu. De ska vara färdiga kanske om typ 20 minuter tror jag. Så att ja, men jag är check och sitter här och väntar. Jag hoppas bara på att det inte kommer bli några problem med att bilen är, för bilen är väldigt låg. Och de här nya fälgarna är en del större än de förra. Så jag hoppas inte att det blir några problem med det. Att jag måste höja typ. Alltså om ni bara visste hur lycklig jag är nu. Alltså jag är ju fan skakig. Då är ju dagen det här när fälgarna sitter på plats äntligen. Det här är ju smidda fälgar som är customgjorda efter bilen och efter önskemål ifrån Camier. Så det är helt unik fälg. Färgsättningen, bredd, ET, allting är bara gjort för den här efter beställning. Och det gör också att man behöver bara kan montera den rakt på utan spacers eller centrumring eller vad som helst. Så det är one of a kind, helt unikt, en setup i hela världen där. Snyggt! Holy shit! Jävlar vad snyggt! Eller hur? Alltså det är fan, det blev bättre än vad jag trodde typ. Ja men, det är en helt ny bil. Ja! Fan vad avundsjuk jag. Nu är det bara någon timma senare så att jag var tvungen att liksom pausa lite grann, chilla lite. Och gå hem och gå ut med hundarna och käka och byta kläder också vill jag göra, för att jag vill vara lite mer relax liksom så. Ni ska få en bättre presentation, eller bättre, ni ska få se
närmare på fälgarna snart. Jag vill bara först åka till, jag har hittat ett ställe nämligen som jag har nämligen det här problemet. Så ser jag hittade. Det här BMW-märket, ni har ju säkert sett det flera gånger att jag har fifflat med detta jättelänge för att den har alltid åkt av och sådär. Och det är helt enkelt för att det sitter sådana gummisaker i själva hålen när man placerar den så här liksom. Och de har åkt av, antingen in eller helt av. Så att jag kan inte sätta fast den här längre, men jag har hittat ett ställe där de har nya sådana. Så jag måste fixa det nu, för det är fult att köra runt utan det här alltså. Äntligen i min ägo, alltså det här. Nu sitter du alltså. Jag la ju ut på min Instagram och frågade så här, vad ska jag göra åt detta? Jag fattar att man kanske låter blond när man frågar en sån här fråga. Bara, hur ska jag sätta på den här? Jag fattar det, men det var mer bara för att jag är rätt petig med min bil. Jag vill inte göra vad fan som helst och så här liksom. Så att om jag ville väl typ så här få höra att men du kan köpa nya sådana här gummidelar här och här typ så här. Men jag fick mer tips här om du kan köpa dubbelhäftande tejp och du kan limma och så här. Och det är inte för att kränka ner på er som har skrivit om tipsen. Det är bara mer, jag är så jävla, jag vill ha liksom original eller så här, och rediga grejer och liksom så här, inte stå och fiffla med något lim och så där. Så att det här känns väldigt bra att man kunde köpa. Ja, det var perfekt här nu om jag råkar knäcka. Nej, det gick bra. Titta här nu. Nej, vad fan, ska jag behöva gå in igen eller? Ser ni att de åker ju in när de pressar in det här? Ja, fan vad härligt. Nu kan man då liksom, nu kan jag stryka det problemet ur mitt liv med det här BMW-märket. Jag fick gå in igen och bara berätta att det som jag kom hit för att lösa, alltså att gummiplupparna åkte in, har hänt igen, så att jag måste ha nya. Och jag fick nya, men då liksom kom han med och hjälpte mig liksom. Och då märkte han det också att det var väldigt tajt att trycka i. Och det är för att jag har inget original. Jag sa precis det, jag vill alltid ha original på mina bilar. Då, jag vill ju inte ha det här blåa BMW-märket, utan jag vill att det ska bli lite svart. Så att det är lite pirat över det märket som jag har köpt. Och det var tydligen lite väl tjockt för att komma in i de här gummisakerna. Då blev det att den åkte in, men han tog sig tiden att slipa ner dem. Och så här, de här pluggarna som ska in i hålet liksom. Och så här. Så att nu är det löst i alla fall. Så halleluja. Men jag antar att ni kanske vill se fälgarna lite närmare så. Eller? Om jag är nöjd med fälgarna då, kanske ni undrar. Det liksom blev bättre än vad jag hade tänkt. Typ så här, jag är så nöjd, de är så feta och så personliga. Det är första gången jag köper ett par helt nya fälgar eller fälgar överhuvudtaget som sagt. Men det har ändå varit jättekul och liksom få skapa en helt egen fälg och så här. Och så det har varit jätte... Alltså det har varit ett väldigt stort boost för bilintresset på, eller ska man säga, eller bilintresset, fan tror jag är. Alltså jag har ju varit där länge, jag har ju liksom sänkt bilen och jag har fixat ändå en hel del av bilen redan, men det här med fälgarna har varit det stora steget för mig på något sätt. Men jag är fortfarande inte färdig, jag ska polera, jag vill i framtiden byta säten, jag vill, tona rutorna, jag vill fixa så att den låter godare, jag vill fixa godare ljudsystem också i bilen. Jag vill fixa bulorna som är på taket, som ni kanske har sett om ni har följt mig ordentligt. Ja, men alltså det är en massa grejer på grej bara som är så då. Och jag är bara ännu mer taggad på att göra de grejerna nu när jag har det här med, jag har färdigt fälgarna. Alltså de är så jävla feta, jag orkar inte med. Så att, det var helt enkelt allting för den här videon. Jag hoppas att ni diggade dem. Tryck på like om ni tyckte de var feta. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Ha det bra så länge. Hej, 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 hej.